Vem blir nu nästa herre eller nästa dam som flyttar in i Vita huset i Washington DC? Svaret kommer nästa år. Vi konstaterar att det är nästan gått 8 år sedan nu Obama klev in i Vita huset. Marcus, om jag räcker över den här skylten till dig och försöker få dig att skapa lite tankar och så, vad gör du då? Ja, men då säger jag att det här var faktiskt helt otroligt. Det är lätt att glömma det, men titta här på den här bilden. Här är USAs president och hans dotter Malia. Och det är alltså USAs första svarta president. Och det var ju helt otänkbart bara för 10 år sedan att det skulle bli på det sättet. Han är ju nummer 44, säger man i USA. Det var ju 43 presidenter innan. Den svarta befolkningen i USA är 13,2%. Så 6 av de tidigare 43 presidenterna borde ha varit svarta eller African American, vilket man nu väljer i USA. Man går tillbaka och säger svart eftersom många är ju Brazilian American och så vidare. Mm. Och det var ju så här det såg ut i primärvalen då för 8 år sedan. Total hysteri med Barack och Michelle Obama. Hysterin visste faktiskt inga gränser. Kommer ni ihåg det här till och med? Det var helt otroligt. Ja. Han såg ut som en pojk då, kommer jag ihåg att jag tyckte. Ja. Verkligen. Ja. Han var också ung. Och så här såg det ut då på valkvällen när de segrade. Jag tror vi har några sekunder med oss hur det såg ut här i hysterin i USA. And CNN can now project that Barack Obama, 47 years old, will become the president-elect of the United States. We project he now has enough electoral votes, more than 270. Ja, det här var bilder från Chicago, den stora valvakan utomhus. Och ministrar stod och grät, även republikanska ministrar. Så det var helt otroligt. Mm. Och frågan är nu om det ska bli något som kanske är ännu svårare att få en kvinnlig president. Men det är många som vill ändra på den saken, inte minst, här ser vi hysterin här på valvakan, men i det republikanska fältet. Och många känner nog igen han längst upp här, det är ju Donald Trump. Här är ju republikanerna. Och det är ju elefantpartiet och deras symbol, 17 stycken. Trump känner igen, sen har vi Carson, jag tror det är allmänkunskap i Sverige att kunna alla de här 17 kandidaterna. Carson, Walker, Rubio, Cruz, Fiorina, Bush, Paul, Kasich, Huckabee, Christie, Perry, Santorum, Jindal, Graham, Pataki och Gilmore. Göran Hägglund har smyglit in här. Göran Hägglund, ja. Mm. Göran Hägglund lookalike där, från Texas. Mm. Alla de här vill bli, här har vi facit. Jag tror ingen hinner med att kolla om jag hade rätt. Men ni hinner med att kolla vem som leder. Och det är Trump. Donald Trump. Ja. Jag har lagt dem här i ordning. Och Trumpen på 20% i Iowa, Bushen bara 7%. Mm. 3 gånger så mycket har Trump. Vad är det som håller på att hända, är många som undrar. Vad säger den siffran i det här läget? Ja, det är ju helt galet egentligen. Ingen hade kunnat tänka sig detta. Han kampanjar ju både mot republikanerna och demokraterna. Slår mot allt och alla. Och en del i USA är trötta på tvåpartisystemet. Och det vinner han på. Jag såg en ny mätning i natt som visar att hans starkaste bas är white working class, den vita arbetarklassen. Låginkomsttagarna, de som är som mest olika som Trump. Du ska få gå fram till Trump snart alltså. Men när man har de här siffrorna som de har längst ner, hela lägerraden då, alltså 0-2%, alltså. Ja. Varför säger man inte bara adjö? Ja, de kommer få säga adjö så fort tv-reklamen kommer in, för då har de inte råd längre. Men det här är att vara med i det här racet är ett sätt att få väldigt mycket publicitet. Och till och med Ronald Reagan var ju med en gång och förlorade. Så de har hoppats på nästa gång, om 4 år i så fall. Mm. Många undrar, varför, precis som du var inne på, Peter, varför är det så här många kandidater? Varför hänger de här med? Och det handlar om republikanska partiet. Vad de här står för egentligen. Den här bilden tycker jag är jätteintressant. För den starkaste delen nu i republikanska partiet, hela 5 kandidater, är ju kristna högern. De är starkast i partiet. De är väldigt mycket mot abort. Mot några som helst vapenlagar. Mot same-sex marriage. Mot climate, de tror inte på klimatförändringarna. De är väldigt extrema med svenska mått mätt. Och ännu extremare är den här gruppen, T-partrörelsen. Mm. De vill ha 0% i skatt. De vill inte ens ha ett försvar, för det kostar ju pengar. Alla ska försvara sig hemma med egna vapen. Mm. Så de är väldigt speciella. Men han är populär. Sen har vi fiscal conservatives, de som är lite mildare, men som fokuserar mycket på en balanserad budget. Och det behöver ju USA. Men de är fortfarande mycket konservativa. Här har den utrotningshotade gruppen bland republikanerna, the moderates. De ligger mer mot mitten. Chris Christie med flera. Och de håller ofta till här uppe i New York-trakten eller Kalifornien. Kristna höger mer i sydstaterna.
Och de är för same sex marriage. De vill ha lite vapenlagar och så vidare. Mm. Sen har vi Bush här nere i Florida. Och han är lite grann mitt, han tillhör egentligen kristna högern, ja, men han är gift med spansktalande. Så han är populär hos de spansktalande och sen är han för miljöfrågor, så han skiljer ut sig lite grann där. Nu har jag stått och letat efter Trump här ganska länge. Mycket observant. Jag tror att du har en poäng någonstans, va? Ja. Här finns det nämligen på en helt egen planet, Donald Trump. Det här är faktiskt Pluto. Och det är faktiskt så att det är ingen människa som vet vad tycker Trump egentligen. Men han, ändå har han 20%. Ja, det är ju helt crazy. Men varför har han fått de här 20% då? Ja, det är en väldigt bra fråga. Och det är något som skrämmer republikanska partiet. De ställer upp sina finaste guvernörer och senatorer på debatterna. Så kommer Donald Trump och klampar in där och säger märkligheter. Man vet egentligen två saker. Han är emot mycket av invandringen och de spansktalande. Och gjort väldigt skandalösa uttalanden, vilket är livsfarligt. För vinner man inte de spansktalandes röst, då har man ingen chans. Inte det stora valet sen. Så det här är ju väldigt icke-feministisk. Han har haft sin egen reality show, The Apprentice. Bland annat sa han till en av tjejerna där, de unga tjejerna, att get down on your knees. Det är där du hör bäst hemma. Mm. Och vi ska inte gå in på sexuella anspelningar här, men en del kan nog lista ut vad han menade med detta. Mm. Och det är inte jättepresidential. Nej, men han säger ju allt som man inte ska säga. Ja. Och vad säger det om de här 20%, det vill säga amerikanska republikanska folket? Ja, att de är trötta på de två partierna, men också att de kanske inte har tänkt efter riktigt. Mm. Och det är ju väldigt fräckt att man vill säga. Men det är ju så att de här låginkomsttagarna, republikanerna, de är ju så långt ifrån man kan komma, Donald Trump. Han är ju väldigt emot fackföreningsrättigheter, han vill ju inte ha minimum wage och så vidare och så vidare. Däremot är han ju väldigt bra på företagande. Och det är ju något väldigt positivt. Och han är ju stormrik och det gillar många amerikaner. Mm. Och sen har han lite egna shower och sånt där, så att han får ju mycket publicitet ändå. Ja, det får han ju. Han är ju en tv-stjärna. Ja. Ja. Och hur kommer det gå då? Ja, några stycken är helt enkelt för dåliga. De har ingen chans. Mm. Bland annat Göran Hägglund där brukar ha väldigt problem med debatterna. Några är de moderaterna. De är för långt till mitten. Mm. Och vänsterpersonen har ingen chans här i det här racet. Mm. Några har ingen star power. Man måste ha en hög glamourfaktor. Det har inte de här tre kandidaterna. Mm. Och ett par är för lika, för det är tre T-part-kandidater. Då tror jag att Rubio blir den starkaste. Det blir de här som är kvar. Och faktum är att jag tror att Trump kommer att trilla ut till slut. För i debatten till slut måste man ge svar. Och han har ju inga tydliga svar på politiska frågorna. Att republikanerna väljer sin första svarta kandidat, det tror jag inte vi kommer att få se. Inte heller sin första kvinna. Då är det de här tre som det handlar om. Jag tror Rubio är lite för ung, bara 44 år. Man ska vara närmare än 65-70 helst. Det handlar mycket om Bush. Och min favorit när det gäller vem jag tror har chans att vinna, och det är Scott Walker från Wisconsin. Men bookmakers säger Bush, så vi tror på han så här länge. Demokraterna är mycket lättare att spana in hos. För där är det ju Hillary Clinton som leder jättestort. Mm. Bernie Sanders går oväntat starkt. Det är USAs enda socialdemokrat. Han tror på klimatförändringar. Han vill ha med mycket hårdare vapenlagar. Så han är väl egentligen den som är mest lik de svenska politikerna. Mm. Men Hillary har fått problem. För det är lite problem med hennes e-mail-server. Hon använde privata e-mail tidigare. Därför bör nu Biden fundera på, ska han hoppa in? Och det kan vara en del, för hon kan ju bli sjuk, vad som helst kan ju hända. Mm. Och vem ska då? De andra ligger ju jättelågt. Då är det han som anses som socialist. Och han har inte en chans att vinna det riktiga racet. Så någon mer seriös kandidat, då gör sig Biden redo. Och till och med han viskas om nu. Känner igen honom? Jag tror att jag blir helt... Ja, ja, precis. Att miljökämpen. Precis, Al Gore. Mm. Men man måste vara fit och väldigt, man måste springa upp för flygplanstrapp om man ska bli presidentkandidat. Och ryktet säger att han har gått upp i vikt jättemycket. Folk känner knappt igen honom längre. Men han hinner säkert träna lite i vinter. Det här är alltså Al Gore som han ser ut idag. Man minns honom sådär ju. Men nu har du in Hillary, Biden och Al Gore alltså. Ja, men Biden och Al Gore har inte sagt att de ställer upp. Men de kan hoppa in om Hillary börjar tveka lite grann. Men hon kommer väl inte börja tveka lite grann? Nej, men om väljarna skulle börja tveka kring henne. Men det är ju hon har ju 48%. Ja, allt pekar på att hon kommer ta det, men det är långt kvar till valdagen. Allt kan hända, men allt pekar på att det blir Hillary Clinton. Och förmodligen så blir det ju Jeb Bush. Och det här är så spännande, för vinner Hillary, då flyttar ju Bill Clinton in i huset för andra gången i det vita huset. Men vinner Jeb Bush, för mammorna brukar följa med. Och hans starka supporter, Barbara Bush, känner igen henne. Mm. Hon bodde ju med sin man och sen fick vara med på halvtid med pojken George W. Bush. Och kanske en tredje gång, bara några veckor sedan, hon är ju en av de skönaste ladies jag känner till. Så det är lite grann Barbara mot Bill Clinton i det här valet också.
Spännande. Bra, Marcus. Då har vi blandat in många olika komponenter i detta. Och när kommer det börja klarna? Ja, det är ju många kandidater och det är det som är så spännande. Mm. Det kommer nu vara 12 debatter hos republikanerna. Och första debatten var ju en enda stor skandal. Så det blir 11 skandaldebatter till. Härligt att höra. Då håller vi den så länge, för det vet vi att det skedde 08. Ja. Vad som hände 16, det får vi reda på senare. Tack för idag, Marcus. Tack så mycket. Tack, Marcus.